Han är här nu. Stefan är här. Jag kommer. Jo då. Då åker jag och golfar då, Mona. Det blir 18 hål. Så du behöver inte vänta på mig eller. Njut av semestern nu. Härligt. Push. Semester. Slappa, sola, grilla, ligga i hängmattan, läsa en bok. Det är för losers. Det är en familjen och andra fiender vila man gör bästa affärer. Välkomna in, välkommen. Det här är mitt underground-kontor. Här gör jag business hela dagarna. Min fru Mona, hon tror att jag är på golfbanan nu med en kompis som heter Stefan. Jag har ju inte ens en kompis. Så att här kan jag jobba hejvilt. Kontorshörnan har jag här. Här sitter jag och fakturerar. Här ser jag igår skickade jag en faktura på Håkan Berg och Micke Svan band som ska ut på någon invigning. Så enkelt är det. Här har jag success varje dag. Det är väldigt viktigt. Lyckas, det blir enklare då. Det är viktigt att tänka så. Lyckas, det blir enklare. Den här till exempel. Ju mer du övar, desto mer tur får du. Jag tror inte på tur. Ingen idé att öva heller. I alla fall. Så vänta. Det ringer. Ja, vänta lite grann bara. Jag håller på med en grej. Om ni till exempel, man blir sugen gå till fikaavdelningen. Det här är fikaavdelningen. Här har vi allt som behövs för att klara en jobbdag på semestern. Det är väldigt viktigt. Det är ju när andra har semester man gör affärer bäst. Så är det bara. Tänk er själv i fotboll. När målvakten ligger och vilar. Då är det väl mycket enklare att sparka in bollen. Det är skitviktigt. Fakturera alltid på helgen. Fredag kväll. Faktura bara. Faktura. Jätteviktigt. Här har vi toaletten. Om det skulle behövas. Ettan är ju enkel. Tvåan det är lite mer pill med den. Men vi har det mesta här. Ja just det, jag har ju en trollkarl som har lite duvor. En trollkarlsduva har vi här inne i hörnan. Pip. Hörru duva. Och sen då man pysslar med att förbereda lite för midsommar. För att även den privata balansen måste in. Och när vi pratar om balans så skulle jag vilja gå över. Vänta, oj då. Jag kommer om ett litet tag. Jag pratar om balans i bokföring till exempel. Det är jätteviktigt att du har balans på din bokföring. Så här bara. Det här, oj då, jag ska bara kolla här. Så ska vi öppna lite granna kuvertet. Det här är från Skatteverket. Skatteverket har en regel att du måste behålla din bokföring i 5 år. 5 hela år måste du behålla din bokföring för att de ska kunna göra en revision. Det är inte alltid så bra kan jag tala om för er. Men om någon vänta lite grann. Japp, det är Kent Isaksson. Ja, det är Lars. Var är bandet då? Ja, de har åkt ut. In i centrum. Nej, inte in. Ut. De tog bussen ut till invigning. Ja, de är där på plats. Jag vet det. Kolla runt lite grann du bara. Kolla runt lite. Men framförallt, det viktigaste av allt. Har du betalt fakturan? Ja, det vet jag inte. Du vet inte. Kolla upp det då, för att du kan inte ringa till mig och jiddra om du inte vet om du sköter din egen business. Nej, det är bra det. Hej på det. Så gör man business. Och det är just faktureringen som är det viktigaste. Bokföring är ju bara trassel som är till för att göra företagande svårare. Men som jag sa tidigare, 5 år ska man behålla bokföringen. Men skulle något hända med bokföringen, ja, då är det ju inte ditt fel. Så nu tänkte jag ge några tips på hur lätt något faktiskt kan hända med bokföringen. Kolla på det här. Förlåt. Oj.
Ja, så är det faktiskt att vi är tillbaka här i etern i P4 Riks och dessutom då Fråga Bildoktorn. För det handlar om att helt enkelt lyssna lite sådär lagom noga, fundera lite på hur man har det med... Oj, hej. Vi såg när du tappade Men den här varför kom- lådan från din bil. Ja, jo. Har du hit? Adressen via Ja, registreringsnummer. oj, tack så mycket du. Varsågod. Ha en trevlig helg. Ja, tack. Fan! Ursäkta. Vad ligger Stockholm åt för håll? Ja, du är i Stockholm nu. Är vi? Ja. Jaha! Ja, jag är här nu! Hallå! Nu är jag här! Jag är här nu! Hallå! Är det alarm? SOS-alarm? Ja, jag har varit i Stockholm i 2 minuter. Jag har blivit bestulen redan. Ja, men hela min bokföring är borta. Alltihop! Jag orkar inte prata om det något mer. Hej. Hallå, konstapeln. Är det du Hej. som är Kent Isaksson? Jaha, ni har hittat min bokföring. Ja, tack. vi hittade den här ute på Vad kul, stan. tack. Ha en trevlig kväll, kapten. Ja, vi skulle nog också Adjöken. vilja veta hur det... Får det fan vara nog. Ja, det kan inte. Nej, för fan, jag ska grilla, ja. Ska grilla ikväll. Vi ska ha lite grill bara. Det är trevligt. Ja. Nej, jag jobbar idag med lite bokföring och grejer bara. Som har tagit hela dagen. Så här är det. Enligt lag så kan du inte rå för om bokföringen blir stulen eller om du är med om en brand eller någonting. Så du kan inte åka på en revision då. Då säger du bara det. Ja, tyvärr. Det brann ner alltihop. Ja, så är det bara. Det är ganska... Ja, det är ju tråkigt om sånt händer, men det är också bra på ett sätt. För revision vill du inte vara med om, eller? Nej, men då, vi säger så då. Ja, bra det. Ha det bra, hej. Ja, jag tycker också att det är jättetråkigt. Det är väl jättetråkigt att vi inte kan vara i sommarstugan. Men de har ingen golfbana där. Jag älskar ju golf nu. Nu ska Stefan precis slå sin boll här. Vänta lite grann. Ja, nej, nu missar han igen du. Nu leder jag med 3 slag. Ja, visst. Så. Ja, nej men... Oj! Du, jag får ringa tillbaks till dig. Vänta, jag får skift. Puss. Jag menar, hallå. Pusta ut. Hallå. Vad är bandet Ja, men någonstans? jag vet ju att de är hos er på Får invigningen. ringa upp och kolla. Jag kan väl... Änglandsgatan 7. Jo, jag ska ringa upp. Ring. Absolut, jag ska ringa. Men du, kolla fakturan du också. För det går inte att vi jobbar bara. Det är inte semester för alla, eller? Kolla den nu du. Hej på det. Ring. Scooby-Doo. Ring. Så vi kommer ihåg det idag. Jo. Kolla, check. Nu ska vi faktiskt göra lite lunch. En viktig grej jag jobbar mycket med när det kommer till kunder, som den som ringde nu till exempel, när jag sålde in bandet där. Då jobbar jag med någonting som heter Smile Leveling. Nu använder jag den här som kylskåp för att jag har inte vågat dra in vatten än. Mona undrar nog varför jag vill ha vatten i garaget, jag vet inte. Men jag jobbar med någonting som heter Smile Leveling. Smile Leveling är ganska enkel princip egentligen som går ut på att du erbjuder en produkt till en kund.
3000 kronor kostar det. Och så säger de kanske, ja men det låter bra det. Då vet du att du har tagit alldeles för lite betalt. Om de säger, ja men det låter bra det. Då lägger du på någonting. Så tillkommer resa, sen tillkommer hotell, sen tillkommer barnens hotell, ja whatever. Tills att kunden säger att ja nu har du nog stretchat våran budget, då vet du. Då har du, det är där du ska landa. Då kan du dra av 60 kronor för administrationsavgiften eller någonting. Här är nu är det lunchtime. Nu är det lunchtime i businessverkstaden. Mitt underground-kontor, lunchtime. Nu är det business. Det är viktigt att hålla energin uppe när man gör business. Space is missing stars. Space are losing stars. Space is missing stars. Space are losing... Ja, välkomna hem till denna... Space is missing stars. Space... Vänta, det ringer. Nu är det nog Kanta. Just det, det är det. Hallå? Ja, det är Hallå, Håkan. Är ni framme? Ja, vi är framme. Ja. Har ni börjat spela? Nej, men det är ju inte en enda gäst här. Det är ju helt... På kontoret? Kontor? Ja, det är ju Nej. Ängsgatan. Nej du, det är en äng. Det är helt... Invigning? Nej, det är ingen det kan inte vara invigning här på kontor. Jo, det är Nej. invigning. Det är Nej, det går inte. Folkhälsomyndigheten som inte Vadå? tillåter några gäster. Folkhälsomyndigheten? Okej, vänta. Säg något. Hallå? Men vad var det för adress? Ängsgatan 7. Ska vi bara köra In i det? stan. Ja, men vad fan? Namn på. Lamp på? Ja. Okej, vi kör väl då. Space is missing stars. Space are losing stars. Det här är larvigt. Space. Det finns ingen här. Okej. Nej, det drar bra. Ja. Konstigt. Det där är jag. Ledarhunden. Chefen. Fast det inte är en chefer. Det är en husky. Det här kan ni se som ett företag faktiskt på ett sätt. Företaget innehåller massa människor, men det är bara ledaren som ser rakt ut och leder. De andra har samma utsikt rakt in i arslet på någon annan. Precis så är det business. Det här är jag, Elon Musk, Ingvar Kamprad, vinnarna. Det är Börje Salming. Det är vi som är där i fronten. De andra, det luktar illa. De springer bara därefter. Det är så det är. Det är därför vi jobbar när andra ligger och slappar. Det är så det är. Det är så det ska vara också. Kom ihåg det. Det är ett mindset. Vara en vinnare eller vara en loser. Det är det. Success. Varje dag. Varje dag success. Each day lyckas. Det är väldigt viktigt. Här har vi då, vad har jag skrivit här? Till exempel har jag skrivit Micke Svan, Englands... var det inte Ängsvägen? Ja, skitsamma. Här har vi ring. Det betyder att allt går i cirklar. The circle of life. Allt går i cirklar. Allt kommer tillbaka, allt kommer... Så kan ni... Det är som mode till exempel. Den här slipsen, den var inte populär för några år sedan. Nu är den inte populär igen. Det kommer och går allting runt. Vi har fler sådana här grejer som jag brukar tänka på. Konkurrenternas tårar smakar aldrig bittert. Tänk på den när ni kör på, när ni råkar fakturera någon som har fått en spelning på en äng eller vad det nu må vara för någonting. Så här är det ju också att ni måste ta hand om er business. Nu trodde vissa jag skulle säga kunder. Det är inte det absolut viktigaste. Det viktigaste är att du tar hand om din egen business. I det här fallet är den här blomman kanske, nu har du fått en sockerlösning så den kommer att shapea upp sig lite grann här. Och det är inte vila den behöver heller, utan det är mer energi var. Väldigt viktigt. Och när vi kommer till vila, pratar om vila. Och vi säger att semesterslappa och månader ska vara semester och så vidare för alla losers ligger och slappar av. Jag kan slappna av. Jag är jätteduktig på att slappna av. Jag kan gå ner så här i lugnt och vilande bara. Jag semesterslappar jätteofta förr i tiden. Jag var jätteduktig på det. När jag tänker efter,
Jag låg och slappade och jag bara njöt av det. Jag tyckte det var helt underbart. Bara njöt. När du gasar till så får du lite mera cirkulation i kylsystemet och då kyls vattnet av lite mera och då slutar fläkten. Ja. Nej då. Nej, vänta. Håll käften! Jag är på kontor, ja. Ja, nej då. Nej, du stör inte. Nej, men visst. Vi skickar det på måndag. Då får ni det är Håkan och Mickes band. Håkan och Mickes band är det. Som ni får. Ja, visst. Då jobbar vi på. Fakturera med glada miner. Men inte till mig. Hej på det. Men jag badar ju nu! Det är ju semester! Vänta. Ja, det är Kenta. Va? Ja, jag är på kontoret. Nej då. Nej. Du kan... Vad sa du? Ja, visst. Kom in du imorgon så löser vi det där. Två lådor. Perfekt, bra. Hej. Ja, men jag badar ju! Det är semester! Han också. Jag tänkte bara höra, har du satt in pengarna nu eller? Ja? Du har fått fakturan. Det var 2 dagar sedan jag skickade den. Har du satt in det på mitt konto på internetbanken? Ja, jag har datorn med mig, jag kan kolla det fast jag är inne nu. Då kollar jag det på min dator nu, så att de verkligen har kommit in. Vad i helvete! Släpp! Djävular! Baby, I've been searching like everybody else. Can't see nothing different about myself. Sometimes I'm an angel, sometimes I'm cruel. When it comes to love, I'm just another fool. Yes, I climb a mountain, I'm gonna swim the sea. There ain't no act of God, girl, that could keep you safe from me. My arms are reaching out across this canyon. I'm asking you to be my true companion. Whoa, true companion. True companion. Vad är det för odjur? True... Ja. Hallå? Okej, sorry. Kan du ringa Förlåt. min mobil? Vad sa du? Jag slarvar bort den. Jag vet det tusan Men vad vad jag har lagt. pratar du i då? Vad jag pratar i? Ja... Push. Ja, då har vi kommit fram till själva avslutningen av denna golfrunda. Men jag tänkte ge er några tips inför midsommar. För alldeles strax är det ju faktiskt midsommar. Och det jag har som specialitet när det kommer till midsommar, det är att fixa färska saker. Som jordgubbar, färsk potatis och framförallt färsk brännvinssill. Och det är den jag har här. Den har jag jobbat lite med här, med lite alkohol här i.
brännvin och sillen så får den ligga här en vecka eller 2. Det är väldigt viktigt att den får suga i sig. Och du kan också ta... jävlar. Nu är den här lite stretig. Du kan också ta, om du vill, bara så här att du bara ger den lite extra intravenöst som det heter. Så går det snabbare om du har bråttom. Om den inte får ligga 2 hela veckor. Men färskpotatis och jordgubbar är perfekt att ta med sig. För det är nästan alltid slut. Då kan man säga det. Nej, tyvärr, det var slut. Ja, nej, jag hade bara färsk brännvinssill. Den här heter Mårten. Jag skulle säga så här. Ge inte namn till er brännvinssill. Det är väldigt svårt att äta brännvinssillen på kvällen sen när man känner den vid namn. Så det kan jag råda ett tips till. Vi ska ju åka till Monas föräldrar i Arboga med hennes bröder. Och de säger alltid, vad roligt att du kommer Mona och Kent. Så de är ju väldigt så. Men som jag sa, då har det blivit dags för oss bara att göra kvällar. Ett tips nu också, när man som vi har så kallad knytkalas kan man kalla det. Med Monas familj, hennes 2 bröder. Då brukar det vara att vi delar ju på allting. Då ska ju ena gången ska ju jag handla. Och jag brukar börja med att handla. Då säger jag så kanske till och med första dagen bara. Att nu, att nu kan ni bara... Vad vill ni ha för någonting säger jag. Handlat första dagen. Och då är det inte så många som vill ha något. Kanske en Lepsyl eller något. Men sen när de ska handla, då frågar de mig tillbaks. Vad vill du ha Kenta? Ska jag köpa något? Då smäller man till. Ja, 10 paket saffran. Nya rakbladshyvlar. 9 blads. Gillette-sensor. Såna här nya borsthuven till tandborsten. Svindyrt. Man passar liksom på då när de ändå ska betala. Ja, då är vi klara med dagen för idag. Trots att det är semester har vi fått ganska mycket gjort. Nej, nu är jag hemma. Har varit på golfrunda, 18 hål, 13 underslag, 2 birdies. Hej på er. Ja.